Jag heter Patrik. Jag är från TV. Nu ska jag intervjua. Hur tycker du att det är att vara med i Ljusteatern? Jättekul pedagoger. Varför är det så kul att vara på scenen? Jag tycker det är roligt, men det är lite pirrigt i början. Men sen tycker jag det är kul. Det är inte nervös att stå framför en sån stor publik. Det känns bra och ja, jag är rätt taggad faktiskt. Hur länge har du Utrikesteatern hållit på? Sen 2002, 16 år sedan. Skulle ni vilja ha mer teater? Ja, det skulle vi gärna ha, för att det är jättebra för oss i dagliga verksamhet och elever på skolan. Vi har jättemycket mer teater än vi har haft nu då. Skulle ni vilja jobba med teater på heltid? Ja! Blir det inte trångt att byta om för teatern? Jo, det är det. Vi är 25 stycken som står här och trängs och klar om till våra olika scener. Det var allt från Ytvist teatern.